Ja, skandalen på Sveriges Radio runt journalisten som hade en relation med en dömd islamist. Den växer och kommer att få större och större politiska dimensioner som det ser ut. Ni tittar på Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Janvall, välkomna hit. Och välkommen hit säger jag också till min gäst Aron Emilsson som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna, sitter i kulturutskottet och har hand om just de här frågorna kring Sveriges Radio. Välkommen Aron. Tack så mycket. Du, ja, det här var ju ett personalärende som man kallar det på Sveriges Radio och det har växt till stora dimensioner och frågan är vad betyder det egentligen att man har en journalist som då granskar en person, i det här fallet en islamist dömd för ett dödshot mot en jävla redaktör. Vad betyder det att man har en sån här journalist anställd på Sveriges Radio just? Vad säger du? Ja, först och främst så är det en väldigt allvarlig händelse, inte minst mot bakgrund av att Sveriges Radio också är ett skyddsobjekt och en del av totalförsvaret. Och i det så delar jag inte heller Sveriges Radios ledning syn på att det enbart är en personalfråga, precis som du säger. För att dels så betyder det ju uppenbarligen att man har sårbarhetselement och luckor att täppa till för att sånt här inte ska kunna ske. Och dels betyder det att det behövs en ordentlig genomlysning, både en säkerhetsmässig och en genomlysning av granskningsnämnden när det gäller inslagen, hur det här faktiskt har kommit att påverka Sveriges Radio. Ja, det verkar väldigt släpphänt hanterat och kan ledningen sitta kvar för Sveriges Radio i det här läget? Vad säger du? Jag tycker att det jag förväntar mig av Sveriges Radios ledning, det är ju att man samarbetar med en oberoende utredning nu för att göra en ordentlig genomlysning. Dels hur har det här kunnat ske? Vad har det fått för konsekvenser? Hur har det påverkat både publicistiken och rikets säkerhet och förtroendefrågan? Och hur kan man då skydda sig mot att det ska ske igen? Och eftersom man har så tydligt stängt dörren för all form av extern revision eller utvärdering så ser jag det som väldigt problematiskt agerande från ledningen så här långt i alla fall. Ja, för vad jag har förstått här från min horisont så har då vd:n för Sveriges Radio, Silla Bänke, hon har gått ut och undan bett sig all extern granskning och hon säger till och med att det skulle vara olagligt att genomföra en extern granskning. Vad har du för kommentar till det? Jag tror det är väldigt viktigt att hålla två tankar i huvudet samtidigt här. Alltså det vi och så här långt Kristdemokraterna förespråkat är ju en oberoende utvärdering av den säkerhetsmässiga aspekten och i förhållande till vilken beroendeställning Ekot-redaktionen och den här journalisten kan ha ställt sig inför i samband med det här förhållandet. Det är en annan sak att röja källskydd och inskränka det grundlagstadgade oberoendet och sådär. Och jag tycker att man blandar ihop korten här. Och vi har ju redan idag egentligen från Sverigedemokraternas sida föreslagit att det behövs dels en utbyggnad av granskningsnämndens verktyg och uppdrag och det behövs en säkerhetsmässig förstärkning av infrastrukturen inom public service. Det finns i våra motioner redan idag. Vi har inte sett att det har anammats av andra partier. Men jag hoppas att den här diskussionen kan leda till att fler faktiskt uppmärksammar problemen som vi nu ser i med detta. Mm. Alltså professorn i underrättelseanalys Wilhelm Agrell, han gick ut häromdagen och menar att Sveriges Radio har skött det här väldigt släpphänt. Och Wilhelm Agrell är ju inte vem som helst i sammanhanget. Han har ju decennier bakom sig av forskning kring de här frågorna. Han är mycket tung i sammanhanget. Håller du med honom? Ja, jag har tagit del av både Wilhelm Agrells meningar i opinionen och också Nils Funke som yttrandefrihetsexpert som också uttalat sig om detta och delar egentligen deras bedömning. Det är uppenbart att Sveriges Radio har fler frågor att besvara och man har sårbarhetselement i sina rutiner att täppa till. Så att jag utgår från att man inte heller bagatelliserar frågan som man gjort nu i att
att kategorisera det helt och fullt som ett personalärende. För att döma av debatten, folkets reaktioner och politikens reaktioner, så är frågan större än så. Och man måste se till att göra en ordentlig genomlysning, som sagt, för att få fram också vad allt detta handlar om, alla kort faktiskt ligger på bordet eller om det är annat som inte kommit fram i det här läget. Avslutningsvis, ska vi tolka det som så att den här frågan är långt ifrån avslutad? Ja, det hoppas och tror jag, och jag förväntar mig faktiskt att fler partier än vi är beredda att ge detta en ärlig chans för en oberoende revision och inte avfärda det så som jag ser att man gör i nuläget. Det vore bra med en bred politisk enighet om att ta ett helhetsgrepp om detta. Tack så mycket, Aron Emilsson, sverigedemokratisk riksdagsledamot från kulturutskottet. Tack för att du kom till Samtal med samhället, producerat av Riks. Och tack alla ni som har tittat och lyssnat på oss här idag. Vi ses igen. Hej!